skepp har gått på grund vid bron med 5 personer fastkedjade ombord. 2 personer av dem kan ha varit danska. Jag kan finna en annan som kan hjälpa. Varför kan inte Martin göra det? Ärligt talat så vet jag inte hur den här reagerar på att möta dig igen. Vi vet inte riktigt vad det är de har fått i sig. 2 till av dem på skeppet har dött av en väldigt aggressiv form av lungpest. Någon är ute efter att skapa en epidemi. Vi pratar om blinkande ljus. Världen är större än oss.